I vinnartribunen, han körde åt Björn Goop, nummer 8, Kiss My ID, som sagt. Den här var väl en trevlig bekantskap? Ja, verkligen. Han uppförde sig jättefint. Var det helt givet att du skulle fram där när du såg att nummer 4, Call of the Wild, och Magnus Jakobsson satt i ledningen? Eller var det lite tjuvrackarspel? Nej, givet och givet. Men jag ville ju hellre köra ledningen än utvändigt ledan, så jag tänkte jag prova lite i alla fall. Och ja, Magnus släppte, så det var ju bra för mig. Vad kände du där då när du fick lite press av nummer 1, Foreign Agency, Per Nilssons häst? Ja, men han var flegmatisk och lite småtrög hästen hela tiden. Så, men han svarade den hästen hela vägen in, även om den också gjorde ett väldigt bra lopp. Hade ju en galopp på vägen också, så att, ja, det var plus till båda dem. Och jag misstänker att du trivs här i Årjäng. När jag säger stortravet till dig, den 12 och 13 juli då, när det är den stora travtävlingen här i Årjäng. Vad känner du då? Ja, då vill man ju gärna vara här. Jag har inte kört jättemycket lopp den här faktiskt, men jag hoppas att det blir i år. Så att, det är ju en trevlig här med mycket folk. Och är det bara vädret med också, så är det ännu bättre. Du har ju några hästar på listan, det är inte så många. Du är ju mer fokus som kusk nu. Är det någon av dem du kanske kan anmäla? Ja, det har vi inte tittat på riktigt än, för det är ett tag dit. Men är det någon som har något passande, så får vi åka hit med dem. Det är en väldigt fin bana här också, så att det är bra. Stort grattis till det. Tack så mycket.